Nu ska vi prata om uttal av bokstäverna och bokstavsljuden i svenskan. Det är alltså de svenska bokstäverna och bokstavsljuden. Konsonanter och vokaler. Det svenska alfabetet består av 29 bokstäver. Av de 29 bokstäverna är 20 konsonanter och 9 vokaler. Här har vi de 20 konsonanterna. Och här har vi de 9 vokalerna. Och det finns 4 hårda vokaler och 5 mjuka vokaler. Vi börjar med bokstaven A, som kan ha långt ljud eller kort ljud. Och vokaler får långt ljud när det är en konsonant efter. Och vokaler får kort ljud när det finns 2 konsonanter efter. Så det kan vara A eller A. Till exempel kal, kall. Sen har vi bokstaven B som låter B. Börja, björn. Bokstaven C låter normalt som S. Till exempel citron, cykel. Men bokstaven C kan också låta som K. Till exempel clown, cool. Och då är det ofta låneord som svenskan har lånat från andra språk. Här till exempel engelskan. Bokstaven C, när det stavas CH, kan få olika ljud. Det kan få ljudet sj, sj-ljud. Till exempel choklad, charmig, champagne. Men det kan också få ljudet sj, sj-ljud. Till exempel chips, chili eller chili om du vill uttala det så. Så C-ljudet behöver man träna på. Sen har vi bokstaven D som normalt låter D. Till exempel duk, docka. Men har du D och J tillsammans, då försvinner D. Du hör inte D. Till exempel djup, djur. Bokstaven E är en vokal som kan ha långt ljud eller kort ljud. El eller. Så E eller E. Bokstaven F låter F. Till exempel fjäril. Fiska. Bokstaven G låter normalt G. Till exempel groda, grilla. Men har du G plus en mjuk vokal, då ändras ljudet till J, J. Till exempel gevär. Här har vi ett gevär. G och E blir J. Givakt, de här personerna och den här kvinnan, står i givakt. G och I blir J. Gyttja. Här ser ni gyttja. G och Y blir J. Gärde. Här ser ni ett gärde. G och Ä blir J. Göra. Verbet att göra. G och Ö blir J. Sen har vi bokstaven H som normalt låter H. Till exempel häst, handla. Men har du H och J tillsammans, då försvinner H. Du hör bara J. Till exempel hjälp, eller hjälm, eller hjärna. Bokstaven I är en vokal som kan ha långt ljud eller kort ljud. C
sil. En sil använder du när du till exempel ska hälla av vatten från pasta. En sil har många små hål. Och sill. Sill är namn på en fisk. Så i eller i. Bokstaven j har normalt ljudet j. Till exempel jordgubbe, jul. Men observera, ops, en special här som har sj, sj-ljudet. Jalousi. Här ser ni en jalousi. Och det är ett låneord, så här blir uttalet annorlunda. Det är en special. Vi går vidare till bokstaven K som normalt låter k. Till exempel klar, koka, ko, kanal, kasta. Men har du K plus en mjuk vokal, då ändras ljudet till sj, sj-ljudet. Till exempel kedja. Här ser ni en kedja. K och E blir sj. Kikare. Här ser ni en kikare. K och I blir sj. Kyrka. Här ser ni en kyrka. K och Y blir sj. Kär. Hon är kär. Han är kär. K och Ä blir sj. Att köra. Den här personen kör. K och Ö blir sj. Men observera att K och Ö kan bli kör. De här personerna sjunger i en kör. Så den är special. Verbet att köra, då blir det kö. Men substantivet, en kör, då blir det k. Men den är special. Om du har K och J så ändras ljudet till kö. Till exempel en kjol. Bokstaven L låter normalt L. Till exempel lampa, lås. Men har du L och J tillsammans så försvinner L-et. Du hör inte det, utan det blir ljus, ljud. Bokstaven M låter M. Till exempel mamma, mat. Bokstaven N låter N. Till exempel nyckel. Bokstaven O, om det är en lång vokal, om det är långt ljud, så låter det normalt O. Till exempel kloka. Kloka betyder smarta, intelligenta, högt IQ. Kloka, sol, skola, mos, till exempel potatismos. Örebro. Men blir ljudet kort, alltså när du har två konsonanter efter vokalen, då ändras ljudet till å. Till exempel klocka, sommar, hoppa, boll, jobba, soffa. Vi går vidare till bokstaven P. Och P låter p. Till exempel, papper, pappa. Bokstaven Q låter som bokstaven K egentligen, k. Men Q är väldigt ovanligt i det svenska språket. Bokstaven R låter normalt r. Roligt, Örebro. Men har du R och L tillsammans, då försvinner R. Till exempel värd, Karl. Har du R och T, då blir ljudet fort, avfart. Man hör inte R heller. Har du R och D,
blir uttalet ord, gjorde. Så då hör du inte heller R-et direkt. R och S ändrar ljudet till sh, sh-ljudet. Till exempel kurs, annars. S låter normalt s, till exempel sol, skola. Men har du sk plus mjuk vokal, då blir det ske, ske-ljudet. Till exempel sker, skina, sky, skära, skön. Samma sak gäller om du har skj eller stj och sj tillsammans. Då blir det skjorta, stjärna, sjuk. Samma sak gäller sch, sh och sion tillsammans. Då blir det schampo, shoppa, diskussion. Bokstaven t låter normalt t. Till exempel tio, toalett. Men har du t och j tillsammans så blir det sh, sh-ljudet. Till exempel tjej eller 20. Har du tion tillsammans så blir det också ett annat ljud. Då blir det sh, sh-ljudet. Station, addition. Bokstaven u med lång vokal, alltså med en konsonant efter, låter som u. Men har du två konsonanter efter, då ändras ljudet till ö. Lyssna först på lång vokal. Duk, kul, ful, bur, armbandsur. Armbandsur betyder klocka på armen. Ur och klocka är synonymer. Men har du kort vokal när du har två konsonanter efter vokalen, då ändras ljudet och låter som ö. Till exempel full, kund, sucka, tupp, underbar, dumma. Men observera att uttalet även är ö i dum när det är en konsonant. Bokstaven v låter v, vacker, vanlig. Bokstaven w uttalas på samma sätt som v, v, men den är också ovanlig i svenskan. X uttalas x, till exempel yxa eller byxa. Och y uttalas y, till exempel yxa, byxa. Z uttalas z, zebra till exempel, men den är ovanlig i svenskan. Sen har vi vokalerna å, ä och ö. De kan ha lång och kort ljud. Här har vi å och det låter båt eller fått. Så å eller å. Jag brukar säga att å så går man upp lite i ljud. Tänk att du ser en snygg kille eller tjej. Å. Så man får upp ljudet lite först. Det är lite lättare. Ä. Då har vi långt ljud. Bär. Vi har kort ljud, äpple. Så ä eller ä. Sen har vi ö. Och då måste vi upp med munnen lite. Ö. Då har vi långt ljud, öra. Eller kort ljud, mössa. Så ö eller ö. Nu har ni tränat mycket. Så nu behöver ni repetera många gånger. Lycka till!